Nu duckar jag. Nej, ingen fara. Det är det. Det går inte sönder. Det går inte sönder. Ja, det gör det ju inte lite här. Nej, men jag menar näven. Nej, så det är ingen fara. Så illa är det inte. Fast det var så riktigt. Vad händer nu? Ja. Jag brukar väl bara höra att det blir starkare. Ja. Limma han har ju blött med också. Det var inte man ska flyga på några sekunder. Jag ska flyga imorgon. Ja. Sen har du dessutom fått samma kod. Ja, det är samma kod här idag. Ja. Hur gör man då? Ja, visst.